Hejdå. Ja, vi älskar dig också. God morgon. Välkomna till en ny fantastisk dag i livet. Nu är vi ute hos mamma och pappa. Klockan är i alla fall 5:11. Och Andreas hittar inte sina glasögon. God morgon, god morgon. Welcome. Så nu ska jag leta. Andreas! Jag har hittat dem! Tänk om människor bara kunde kolla. Tja, de var ju här i. Okej, jag kommer. Du hade inte kollat. Klart. Du brukar alltid säga det när jag står här. Det är så jävla fint här, kolla. Man ser liksom daggen. Hör fåglarna kvittra. Man är pollenallergisk som fan. Vi är på väg till Arlanda och vi ska lämna av den här hyrbilen och ställa oss i den här fantastiska långa kön till Arlanda. Jag tänker att ni får följa med hela den här dagen, så får vi se om vi kommer till Kroatien förr eller senare. Va? Ja, men någon måste ju sköta dokumenteringen. Har du hittat någon? Den har jag alltid. Hur luktar den? Den luktar... Står här. Seder, trä, musk och vetiver. Det är en gypsy water bara väl? Ja, den är det. Nej, vet du vad? Den du hade nu är skitbra. Vad köpte du? En på AirPods. Vad kommer de heta? Victor AirPods nummer 7. Skål. Börja till nästan. Ja. Ja, vi åkte från Stockholm, Arlanda, till Frankfurt, till München. I München får vi reda på att planet innan har blivit en timme för sent. Så nu är vi alltså i Frankfurt. Nej, vi är i München. Va? Vi är i München. Ja, du ser. Vi är i München. Och vi ska åka från München till Belgrad. Och från Belgrad till Split. Var det rätt? Zagreb. Zagreb. Det blir så bra det här sen. Kul att ni får vara med på vår lilla resa. Det ska ändå bli lite kul. Vi får ju åka till en ny huvudstad vi aldrig varit i. Vad kommer du ihåg vad den hette? Karkra. Eller Belgrad. Zagreb. Zagreb. Vad får du? Zagreb. Vad fan heter det? Zagreb. Zagreb. Bra, dit ska vi. Först ska vi hänga här i en timme till. Nu är vi i Zagreb och bor på ett hotell som är döpt åt en glass. Hörrni, godnatt, vi ses imorgon. Hejdå! God morgon! Nu är klockan så mycket som 8:38 och vi är på väg till flygplatsen. Inte på sitt livs bästa humör, men snart är vi framme. Vi vaknar. Vi är alltså framme i Split och vår väska har ju varit i Frankfurt, München. Den har sovit över i Zagreb, så det är ju ett under om den kommer fram nu. Så nu ska vi se om den dyker upp. Annars så får vi problem, då måste vi hitta nya mediciner, nya kläder innan vi ska åka båt över och snart ska vi åka hem igen. Men nu ska vi se. Har vi tur så ligger jag på det här jävla bandet nu. Alltså jag är mer utvilad än utvilad. Nu får vi vila ut, nu kommer det här. Nu ska vi se, nu kommer bagage, ska vi se när ni är med. Bandet stannade. Inte ett bra tecken. Ja. Nej, inget bagage. Fast jag har inga ord. Drama. Bagaget är kvar i Frankfurt. Mm. Så nu ska vi sitta här och vänta 5 timmar tills nästa flight kommer med väskan som vi har bett Gud är med på den flighten. Kan du inte visa vad vi skulle ha gjort nu istället för att sitta på den här flygplatsen? Kolla vad våra kompisar gör som är där vi borde vara. Det här är på hans nära vänner så det är någonting kul han vill visa. Ja. Alltså kolla hur fint det är. Där skulle vi ha simmat med dem. Nu står jag själva. Och så sitter vi här. Och dricker burköl. Och alltså det är så vatten. Jävla deppigt. Okej, förhoppningsvis är våran väska på det här planet här. Som strax ska landa här.
Så nu är det nära. Så be vi till Gud att vi är på det här planet. Hallå. Så där hänger. It's here. After 24 hours. Oh my god. So lovely. Äntligen. Nu kör vi. Allt bara rasar. Äntligen. Nu har vi våra väskor. Nu är vi äntligen här. Öppna. Vad tror du? Ja, vi får se. Tror du att boken var bra eller dåligt? Gud vad fint. Det är havsutsikt. Det här blev ju jättebra. Ja. Ja, men det var helt klart värt väntan. Här bor vi. Skål. Efter 24 timmar. Det är mer. Skål. Kul att se dig. Nu är vi äntligen framme i Far. Och det tog bara 35 timmar kanske. Ja. Eller ja, 33. Skitsamma. Nu är vi här och nu ska vi, ja men typ bara ta en dusch. Ja, vi ska bara softa lite, göra oss i ordning, kanske packa upp lite. Mm. Och sen om 3 timmar ska vi äta frukost. Eller middag. Ja. Men det blir inget bad nu va? Nej, jag tror inte det. Det är nog kallt. Eller kallt. Mm. Jag tar gärna. Vi tar det här så ska vi sätta oss på en drink på taket. Jag vill gärna kolla in hotellet. Ja. De hade ju spa. Jag är med hemma klar. Ja. Visa lite bra tips då. Okej. Okay. Först är allt det här, The Next Day Cream. Vad är det? Gör att håret blir lite smutsigt och får lite volym. Och sen den bästa saltvattensprayen som finns för att få lite mer textur. Ifrån? Lambert Stuffing. Och sen brukar jag köra även deras hardbacks. Ja men den där, vet du vad? Det där är faktiskt ett av de bästa vaxen jag någonsin haft. Super. Så kör jag den här parfymen. Super Cedar från Byredo. Den har jag haft flera år. Den är... Och jag kör den här just nu. Creed. Jag har haft lite olika parfymer men den här tycker jag är en av de bästa. Snygga outfit. Thank you. Du skulle gå ner och käka bara. Ja, nu ska vi gå ner och käka och möta upp Carl Ludvig, Tolga, Ludvig och Ludvig. Jävla många Ludvig. Ding, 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 ding. Okej. Okay. Och här är min outfit. Jag matchar blått ifrån MQ. Matchar det här snygga blåa halsbandet. Med de här blåa armbanden. Och den här snygga guldringen. Allt ifrån kollektionen med guldfynd. Jag tänker att jag kan lägga en länk här nedan. Så kan ni kolla in hela min kollektion om ni vill. Andreas har köpt hela. Ja, jag har köpt hela din kollektion. Ja, du har den. I din storlek. Kul för dig. Jag har med ett par vita jeansshorts och en vit skjorta. Ja, men den här är från Zara tror jag. De här är väl från Weekday. Skitsnyggt. Nu drar vi. Riktigt bra. För er som har varit i Belgrad. Vad är vi? Vad käkar vi? Kebab sushi. Kebab sushi. Kebab sushi. Kebab. Vet du vad? Ska vi ge oss att tänka att vi typ går till gymmet klockan 8? Aha. Varför det? Så vi kan pumpa upp lite. Ja, det är bra. Jag har ätit. Jävla mycket den här sommaren, men absolut. Jo, vi går upp. Det känns mycket snyggare. Ja, vi går upp och pumpar upp, som Andreas säger. Varför ska du pumpa upp dig? Så att jag ska få bättre självförtroende. Ja, men det är bra. Vi sitter i musklerna. Vi är två ytliga personer. Vi är två ytliga. Det var ju du som sa det. Va? Letar vi efter någon? Ja, det är tre Ludde. Ja, det var det vi sa förut. Det var... Vad fan? Den ena kommer där borta fram. Ja, det är han. Eller vem var det? Hallå kompis! Hey. Jag såg inte dig. Är det bra? Ja, det är bra. Själv då? Det är mycket bra. Ja. Var gott? Allt smakar det. Vad tror du för smaker? Stracciatella, choklad, hazelnut och apelsin och ginger. Jag tror coconut and pineapple, choklad och jordgubb. Mm. Hon bara, jag har en smak till det. Jag bara, nej. Ta den här istället. Alltså den här utsikten är otrolig. Kappen, så va? Nu orkar du gå ner här. Ja, vad är det som hänt? Du måste ha ditt kort, det funkar inte. Okej, ja.
Ja, men det är avmagnetiserat. Vad sa du att det hette? Avmagnetiserat eller vad? Säger man inte att det är avmagnetiserat? Okej, ska vi se. Avmagani. Det här är så jävla svårt. Avmagna. Avmagrinerat. Men fan. Hello. The car doesn't work. Maybe it have avmagnetiserat. Yeah, yeah, you know. If you're keeping by the phone, usually it's because it's containing a magnet. Okay. Yeah, thank you so much. Welcome. See you. Okej, okay, så det man sa var alltså... Kortet har magnetistifierats. Vad var det man sa? Kortet har magnetiserats. Jag tror ofta den ligger bredvid ett annat kreditkort. Ja, vi somnar ju till pulsen i alla fall. Har du den här också med dig? Va? Den här ja, jag sa det. Att jag... Ska du med dig ut imorgon? Ja. Vi tar med den och tar lite bilder. God morgon. Shit vad det är fint. Wow. Jesus. God morgon. God morgon. Är du redo för träning? Ja. Då kör vi. Bra pass. Good morning sunshine. Skönt att vi redan har hunnit träna. Och nu ska vi gå och möta upp de andra. Möter upp resten av flocken. Hur är läget? Bra. Nu är vi på väg och ska möta upp Carl Ludvig, Tolga, Ludvig och Ludvig. Och vi ska... Vad tror du väg? Här. Vi ska köpa lite dryck och snacks som vi ska ha på båten. Idag har vi nämligen hyrt båt. Exakt. Andreas har inte fått frukost, det är därför det är lite tvärt. Här på morgonen. Jag älskar supermarket. Morgon. Okej. Okay. Men ska vi bara köpa allt tillsammans och dela på det eller? Ja. Det här är vatten jag köpt. Kom nu Vita. Okej, jag får kolla på menyn. Men lever den? Men det är varmt det är så. Är ni hungriga gänget? Mycket hungriga. Härligt. Bra mat på havet. Det är så. Ja, det här. Let's eat. We've been here too long. I can't breathe, I can't take it slow. We're far away from home. But I can't wait to get you under my skin. We're right back to where we've been. Give me a sign and tell me when to begin. Alltså det är sparkling.
Carl Ludvig Lund i en cha-cha. Han är singel. Singel, ready to mingle. Och jag också. Där ja. There's something about you that caught my eye. There's something so true that sparks a light. And I don't believe in love first sight. But I can't deny this thing I found. I'm not saying that you would change my life. But what I'm saying is you make me come alive. I'm not saying that you are just my type. But what I'm saying is you make me come alive. Oj! Elitstyrka next! Oh. Ja. Ska han, då ska jag också. Helvete. Jävlar vilken rygg. Det där har du tränat på. Spänn rumpan. Nu är du. Nu är du mannen. Mamma är stor! Alltså vilken dag vi har haft. Ja, jag är helt lyrisk. Han är lite mör nu. Verkligen. Du fick solsting. Ja, lite. Men nu känner jag ändå att jag mår bättre. Men du tog en breezer och sen var du igång. Jag tog en breezer och så var jag igång. Har du haft en bra dag? Jag har haft en jättebra dag. Jag känner mig... utvilad. Nej, men lite så här... lite väldigt mycket sol. Solsting? Ja. Ja, jag fick solsting men lite bränd. Jag fick solsting. Ska vi inte ha en sån här drömfångare? Nej, det ska vi inte. Vi är inte Lulu Carter. Du, ingenting ont om Lulu. Hon är underbar. Jag kan hitta lite inspiration till min kollektion. De här, det är ju nästan lite liknande de armbanden jag har designat. Mm. Oh, shit, hur ser det ut? Nej men shit vad trevligt att komma tillbaka efter en lång dag ute på havet. Däremot tycker jag vet inte varför, jag försöker verkligen säga att, men jag kommer liksom inte riktigt till ro att ligga i solen och steka. Jag tycker att det är mysigt, lite när solen går ner, typ runt 4. Jag vet inte, det kanske bara jag vill jättegärna att ni diskuterar lite. Ja. Men just den här grejen med att åka utomlands för att ligga och sola. Jag kommer aldrig förstå hela den grejen. Men jag vill gärna att ni diskuterar lite med mig i kommentarerna här nedan. Det kan inte bara vara jag som inte njuter av stark solsken. Det är varm på huden, solkräm. Det finns tre kombinationer som är den värsta kombinationen i världen. Och det är solkräm, salt och sand. Värme överlag. Nu sitter jag här och klagar på att vi får gå ut och resa. Jag älskar att resa. Men just mellan 12 till 16 så är det inte kul att vara utomlands. Och återigen hela den här grejen med solkräm. Ja, det är nödvändigt. Men det är fruktansvärt. Det blir liksom som en hinna på huden. Men jag lovar, jag använder solkräm väldigt mycket. Nu är vi precis på väg och vi ska möta upp de andra. Vi har typ vilat lite. Ta lite lugnt efter båten. Och vi ska gå och käka någonstans. Ja. Så häng med. Ja. Hallå. Hur är läget? Hallå mannen. Oj. Nu ska vi gå och käka. Ja. Var ska vi gå? Har vi bestämt något? Nej, jag tror inte. Jag tror det blir kvart i alla. Andreas ska komma på ett fyndigt caption till min nya bild på Instagram. Så det är... Eller så ska jag bara representa så på din tröja. Represent. Kommer på någon bra? Det här är kvällens snackis på middag alltså. Nej men helt ärligt, både jag och Tolga är singlar. Vi är arbetssökande och... Vi... ja, vi hoppar alltså, här i konversationen här. Men jag gillar att skriva engelska. Singlar. Du pratar om... vad pratar vi om? Du skulle lägga upp en bild på Instagram och tänkte jag såhär, vi lägger upp en länk till era Instagram-konton så folk kan gå in och följa. När börjar min intervju då? Ja.
om ni vill ha lite mindre erfarna personer. Jag är 22 år. Och söker också. Både arbete och båda. Så arbetslös och söker sig? Nej. Ja, typ så. Mm. Så vi behöver inte namnet säga det så. Nej, han ljuger. Han söker tjej, men han är jävligt bra på sitt arbete. Nej, men precis. Söker tjej, bor i Stockholm. Så ring mig. Och har jobb. God morgon, de andra åkte hem nu tidigt i morse. Och vi har precis vaknat, vi sov ut ganska mycket. Jag tror vi behövde det, vi var väldigt trötta igår. Efter en lång dag på solen, jag hade fått solfrossa. Gick ut och åt en sen middag. Ja, lite så helt enkelt. Idag tänker vi bara chilla egentligen. Vi ska... käka frukost nu. Ja, vi går ner och äter frukost. Någonstans med skugga. Här blir jättebra. Vilken utsikt. Ja, här är ju helt fantastiskt. Har du bestämt dig vad du ska ha? Jag ska ha en eggs benedict och sådana hollandäs på sidan. Okej, jag ska testa en islatte. Ja, jag vet. Alltså, jag har provat det förut. Jag tänker så här, att vill man bli pigg ska det här vara bra. Mm. Var det gott? Det är en helt annan grej att dricka kaffe som är kall än varm. Supergod. Alltså jag kan säga så här, jag håller precis på att göra mig själv väldigt olycklig. Andreas? Jag hittar kameran. Ett helt avsnitt. Ja, fick du panik. Hallå, ordet. Va? Nere i receptionen. De hade väl tagit den från frukosten, antar jag. Panik, jag orkar inte med det. Jag skulle bara behöva airtags på hela mitt fucking. Jag skulle behöva en airtag på dig. Ja, och tvärtom. Alltså tänk om kameran hade varit borta. Du har fått åka hem och göra om allting. Hade du varit från Borås park eller från något äventyrsbad? Typ. Alltså den här ön är så fantastisk. Alltså vattnet är sjukt. Det är helt blått. Du måste ge liksom så här 20 meter ner. Nu är vi ute och försöker hitta en riktigt bra location. Så vi ska fota lite guldfynd, lite swims som jag är ambassadör för. Så vi försöker hitta the right location. Skönt att ta den. Lägger den så. Oh, vet du vad, visst hade vi så att vi kunde typ lyssna på Petri dokumentär eller någonting? Oh. Ja. Man får inte solen på. Nej. Alltså vet du vad, kan vi bestämma oss för en sak? Vadå? Men när vi åker utomlands kommande dagar, kan vi inte alltid ha typ något liknande? Jo. För så här, då kan du bada och sola ha det gött. Jag kan ligga här och trycka. Absolut. Det är bara så här, är vi i Saint-Tropez så kommer det kosta 5000 per solstol. Ja, jag fattar. Ja, då får jag ligga på hotellrummet istället. Nej, jag ska. Kolla in utsikten här. Det här är så fint. Ska vi lyssna på Petri dokumentär? Mm, vi kan tipsa om en väldigt bra Petri dokumentär. Den här allra skandalen som alla snackar om. Den finns på Petri dokumentär. Jag lägger upp en bild här som ni kan se. Och så finns det länk nere i, säger man bio? Under videon så hittar ni en länk. Ha det bra! Här har du det bra. Här har vi det bra. Redo? Vi checkar ut. Ja. Det är kul att se om väskorna kommer hem. Ja. Nu är det sista dagen här, det är ju lite sorgligt, men så är livet. Ja, det här är... Imorgon fortsätter livet i Stockholm istället. Ja, så det här är sista dagen och imorgon... Jävlar, ja, det hade ju varit illa. Men vi kör sista dagen här idag, vi tänkte bara gå och bada. Ja. Och sola lite sista timmarna. Kanske käka en god lunch. Det är väl vad som händer egentligen. Ja, men det är ju... Kul att vi fick hela den här resan dokumenterad. Och imorgon ska vi på Samirs boat party. Roadtrip och hämta Bobo också. Ja, just det. Så ska vakna, träna,
köra till Eskilstuna, köra tillbaka från Eskilstuna, gå på boat party. Så ja. Att du går på en till boat party. Ja, så det... Fan, det tar aldrig slut. Det här är vad som händer i vårt liv. Andreas brukar säga att det händer väldigt mycket. Jag brukar säga, ja, det är bara att hänga med. Du hade din chans att hoppa av, men du stannade kvar, sa jag. Ja, tack. Hur tycker du att den här resan har känts so far? Vad var det bäst? Alltså jag tycker det här stället är fantastiskt. Vattnet är under, båtturen den dagen var ju grymt. Älskar det här. Ja, grymt. Så kolla hur fint vattnet är. Skål. Sista dagen. Ja, det där var det bästa. Fan vad gött. Du käkar lite lunch. Yes. Nu är det dags att åka hem. Jävlar, det är lite sena till och med. Okej, nu är vi strax i båten. Ska vi se om vårt bagage är här? Tror du? Jag tror aldrig på att våra bagage någonsin är någonstans längre. Jo, jag tror det, jag litar på de här. Där sitter han. Han är där. Nej, det är inte där. Thank you so much. Your boat is at 245. Which one is it? This is 245. This one. I see a sky with the rain here covered on the run. Ja, nu tog jag till flygplatsen och sen är det dags att hända. Ingen mer än så. Välkomna hem! Hörrni, stort tack. Vi har haft skitkul. Vi hoppas att ni också har haft roligt när ni har kollat på den här videon. Resan slutade lite som den började. Ja. Utan bagage. Utan bagage. Så att vi får tacka Lufthansa för den här upplevelsen. Vi hoppas vi aldrig kommer råkas igen. Tack snälla för att ni har kollat på den här videon. Vi ses i nästa video. Vad vi gör då vet jag inte. Finns gärna nedanför i kommentarerna vad ni vill se. Ja, ge mig en kram. Just det, en sak till. Glöm inte att... Likea, prenumerera och... Lajka, prenumerera, kommentera. Ja. Glöm inte det. Nu blir det. Nu måste jag gå och lägga mig. Ja, gå och lägga mig.